Vi har många kunder som bara kommer förbi och tar en kaffe och pratar en liten stund med oss. Man måste inte alltid handla, utan det är ju den här gemenskapskänslan att vi är en del av en plats tillsammans som är viktig. Det är socialt. Mm. Det är det som gör min dag. Hamburgerbaren Oscar är en liten familjeägd restaurang i Kungälv som brinner för kvalitet, närproducerade varor och för att göra en skillnad i sitt älskade område. Tre generationer hjälps åt för att driva restaurangen framåt så att restaurangen kan fortsätta vara en bas i Kungälv. En plats där kungälvare kan äta god mat, fika eller bara komma för en snabb pratstund. Så, vad krävs det egentligen för att driva en familjerestaurang? Jag och Natta må inte kunna svaret på denna fråga, men vi hoppas att Britt och hennes dotter Katarina vet svaret. Mm. Jag heter Katarina. Och jag heter Britt. Ska du börja eller ska jag börja? Du kan börja. Jag vet inte vem det är. Ja, jag är Katarina och jobbar här på Hamburg Bar Oscar. Jag driver det ihop med min familj. Mm. Och gjort det i ganska många år. Sen, ja, vet inte när jag började. Så känns det som i alla fall. Mm. Du kan inte sitta så. Förlåt. Ni kommer få klippa alltså. Den startade genom att jag och min man började och, eller min man ville starta upp en hamburgerbar, salladsbar från början. Och så första året så var det en hamburgerbar, salladsbar, och andra året sen så la vi till pizza också. Och sen har vi drivit på det sen dess. Mm. Mm. Du och din familj? Ja. Så det är då du och din man och era barn? Ja, precis. Så när de har vuxit upp så har de. Mm. Jag tror mycket inspiration kommer från Balkan, ja, där han kommer ifrån, pappa. Ja, det gör det. Det, de bakar ju mycket där. Om du går till en snabbmatsrestaurang så är det egenbakat bröd många gånger och ja, en egen touch på det hela liksom. Så det är väl där mycket av inspirationen kommer. Sista åren har vi ju försökt hela tiden att ändra så att vi får lite mer lokala råvaror då. Alltså att man byter inte ut menyn, men man byter ut kanske då så att skinkan blir lokal eller champinjonerna eller ja, vad det nu kan vara. Mm. Är det någonting viktigt för dig? Det är jätteviktigt. Mm. Det är hållbarhet och det är en typ av respekt också för vad platsen man bor på. Att man gynnar det som är runt en då. Mm. Och ni har haft ett samarbete med lokal meny? Mm. Det är ett projekt som vi är med i då. Och det är faktiskt att försöka binda ihop och få en lättare möjlighet att beställa varor från producenter, mellan producenter och restauranger. Då. Mm. Hur länge har ni varit en del av detta? Det här är tredje året. Mm. Men vi hade ju börjat redan innan med att försöka få in lokala varor. Mm. Och det var väl så de såg oss och frågade om vi var intresserade att vara med i projektet. Mm. Har ni märkt att det har varit svårare när man försöker alltid ta med de lokala varorna? Ja, både ja och nej. Det är inte så svårt att få tag på varorna, tycker inte jag. Nej. Det är bara att man får ha lite tålamod och hitta ett sätt och liksom hur man ska beställa och hur lång tid producenten behöver på sig, om man behöver nytt och sådär. Det som ibland kan vara lite svårt, det är att få kunden att förstå mervärdet. Mm. Mm. Av en sån produkt då. Mm. Har du gjort då att era mat har blivit lite dyrare? Absolut, lite dyrare, men inte mycket. Men då kommer inte kycklingen från Kina heller. Mm. Sen lite om era sociala medier. Mm.
ni sa att det var att det var din dotter som min dotter. Har den. Kan du berätta lite om det? Vad vill du veta? Liksom, hur det började? Ja, men det är lite för att jag är ganska dålig och har väldigt lite tid. Och min dotter tycker om att fotografera. Och nu läser hon till webbredaktör. Och är faktiskt väldigt duktig. Hon har lite det här konstnärliga ögat. Så att det blir väldigt bra. Och hon förstår bättre hur det fungerar egentligen det här med sociala medier. Och det ändras ju så fort. Och hon tänker lite yngre än vad jag gör. Så att då blir det en annan känsla. Skulle ni säga att sociala medier och Instagram och Facebook har varit en viktig del? Absolut. Det är jätteviktigt. Har ni märkt en skillnad från innan hon tog över det? Ja, jo men jätteskillnad. Ja. Jätteskillnad. Och också med hur hon utvecklas i den rollen, i det skapandet av sociala medierna. Gör jätteskillnad. Ja, man lär ju sig hela tiden på vägen och på något sätt, ju duktigare man blir, ju bättre slår det ju också i marknadsföringen. Så är det ju. Det är inte bara att ta en bild. Det är ju gratis reklam kan man ju säga, fast det ligger ju väldigt mycket arbete bakom den gratis reklamen. Det är en bild fast det tar ganska lång tid att göra den bilden eller videon eller vad ska man skriva för text och man får tänka många varv, hur formulerar man sig, för vad kan man få för svar tillbaka och ja, ganska mycket att tänka på. Okej. Vad betyder Kungälv för er? För mig är det hemma. Ja, det är hemma för mig nu. Det sociala är väldigt, väldigt härligt här i Kungälv. Ja. Men det är ju också en del av det lokala och det är det. Också respekt för platsen, att man liksom vi har många kunder som bara kommer förbi och tar en kaffe och pratar en liten stund med oss. Man måste inte alltid handla, utan det är ju den här gemenskapskänslan att vi är en del av en plats tillsammans som är viktig. Det sociala. Det är det som gör min dag. När jag är här. Alla trevliga kunder som kommer och pratar. Ja, jag tror det är viktigt också om man känner sig lite hängig någon dag. Man vet inte vad man ska hitta på. Många jobbar, man kanske är sjukskriven. Ja, men jag går in och säger hej och tar en kaffe med dem en liten stund. Även om vi kanske inte har tid att prata jättemycket eller jättelänge, så ger det jättemycket för den personen. Och för oss, absolut. Få vara delaktiga. Liksom. Jag älskar detta. Jag som göteborgare som bara håller mig till Göteborg säger det här själv. Åt till Kungälv för pizzan. Åk hit för maten. Ja, men nu kör vi. Okej, i alla fall. Okej, nu har vi då pratat med ägarna och lite personalen, pratat om maten, lokalmeny och allt sånt där. Och nu ska vi äta maten. Just. Vad har du tagit? Jag har tagit lasagne. Deras lasagne. Vad ska man säga liksom? Och jag har tagit deras pizza. Skål. Alltså den här lasagnen. Alltså jag har ätit den här lasagnen innan många gånger. Och alltså jag lever ju för den. Så att det är... Gud, man kommer verkligen inte typ höra när vi sväljer. Eller gör man inte det? Fast det kan vi... Jag kan väl prata lite vardagsprat. Vardagsprat. Är du okej med ananas på pizza? Nej. Inte heller. Men de sa det. Ananas på pizza, ja eller nej. I was like, eller nej. Fast det kanske är okej. Eller... Jag fattar att man vill ha sötma, men ananas, det känns som lite så här konstigt i munnen. Du vet när man biter i den och allt ljus, all ljus bara... Vi pratar om mat. Mat. Var kommer din obsession av Pepsi ifrån? Nej, alltså det är bara så gott. Men varför? Din nog är crush då? It's addictive. Alltså, men, alltså grejen är att smaken, den är god. Men det är inte direkt såna smaken, alltså det är inte direkt smaken som gör att jag älskar det så mycket. Det är känslan när jag dricker det. Ja, jag har samma med Pepsi. Exakt. Det är någonting med att bara öppna den burken och bara... Fast jag har ju 40 hemma. Alltså, ja, 40 alltså jag hade ju det. Men är det redan borta? Nej, inte helt, typ.
Fast jag har fått sådana magproblem av det. Nej! Ja, men det är så mycket kolsyra. Ibland så här kan jag vakna och så känns det som att jag har massa luft. Alltså jag känner så här luft. Jag tror jag har vant min kropp. Mm, inte jag. Jag har vant min kropp. Den... alltså jag dricker nog rätt typ 2 liter minst om dagen Pepsi. Nej. Jag brukade dricka 1 liter per dag. Men nu dricker jag typ 1,5 liter. Men det är ju det där, det är typ rimligt. Mm. Alltså jag tänker, det är jättebra, alltså jag dricker. Ja, vätska. Exakt. Stay hydrated. Vill du ha en bit här eller? Mm. Vill du ha lite av min pizza? Jag kan smaka lite. Mm. Vad är det här för lasagne? Kött. Är det vanlig lasagne? Mm. Okay. Och jag har en capricciosa. If you're wondering. Jag säger det. Mm. De har en vegetarisk lasagne också. Den är också dunder. Så gott. Take it. Så. Andreas pizzabröd. Mm. Jag tror ingen förstår min kärlek till deras pizzabröd. Mm. Det är så många gånger som jag och Patrik, min bonuspappa, bara åker omkring. Eller typ såhär, vi är på väg till något ställe här i Kungälv. Typ. Och så åker jag förbi här och bara... Pappa, kan jag få ett pizzabröd på Oskars? För de säljer också dem i alltså sådana småbröd. Men de var så härliga också. Mm, de är så fantastiska här. Alltså har ni inte varit här? Kom. Alltså, ni måste åka hit. Alltså det är så mysigt ställe. Mm. Jag älskar det stället. Jag som göteborgare som bara håller mig till Göteborg säger det här själv. Åt till Kungälv för pizzan. Åk hit för maten. Det är fantastiskt. Ja. Också bestämma. Gud, jag kommer inte kunna klippa den här matbiten. Jag hatar ju smask. jag hatar det också. Jag tar av stopp. Vi kommer på oss hörlurar också. Nej, alltså. Mm. Ja. I dagens avsnitt av Matglädje har vi besökt hamburgerbaren Oskars i Kungälv. Och det har varit både mat och glädje, och detta i kombination matglädje. Vi har pratat med ägarna av restaurangen för att få ta del av deras historia, och vi har fått se bakom kulisserna där maten tillagas. Vi vill tacka Katarina och Britt från Oskars för att de ville vara med i våran dokumentär. Vi vill även tacka personalen för den goda maten de lagade till oss. Den var 10 av 10.